3215 eller 5223 eller 5224. En frågetävling får man fem påståenden som ska besvaras med sant eller falsk. Så fråga ett nu då, om jag skriver här. Falsk. Sant kanske. Sant eller falsk. Vi börjar med sant eller falsk. Frågan är, hur många kan förväntas få alla rätt så det ska vara sant hela tiden? Rätt eller fel. Det är inte sant eller falsk. Det är rätt eller fel. Rätt eller fel. Det är 50% bara. Sen rätt igen. Sen rätt igen. Sen rätt igen. 1, 2, 3, 4. Och rätt igen då. Och det här är en halv. En halv. Och en halv. En halv. En halv. Så sannolikheten är det är 5 rätt då. Är lika med. En halv. Och skit till 5 ser vi direkt. Så en av 32. Så har vi 32. Och vi kan väl göra så som det är då. En av 32. Så om vi har 100 är 1000. Multiplicerar med en av 32. Så är det 1000. Dividerar med 32. Så får vi 31,25. Men det måste vara 31 stycken. Som förväntas att klara sig att alla får.